Jag tänkte göra en tagvideo. Den här gången är det Angelica Nyqvist tag. Limited edition makeup tag. Fast jag gör den på svenska då. Nummer ett. Vilken limited edition produkt är du mest glad att du får tag på? Ja, jag har två då. Men den här. Mi Vida Locka från Kat Von D. Man bara dör. Den. Och Paulina Aspjungs palett med Blush Tribe. De är jag mest glad att jag var på. Nummer två. Vilken är din sämsta vilken är din limited edition produkt du är mest missnöjd med, som du lika gärna kunde varit utan? Det är den här från Kat Von D, Interstellar paletten. Jag har faktiskt inte ens rört den. Den är lite väl neutral. 3. Vilket märke gör de bästa limited edition produkterna? Jag tycker att Blush Tribe gör de bästa limited edition produkterna, absolut. Sen tyckte jag att Kat Von D också gjorde det, men jag tycker det har blivit sämre på den fronten. Men Blush Tribe, absolut, mina favoriter. Nummer 4. Vilket gör de sämsta limited edition produkterna? Jag tycker att Tarte gör väldigt tråkiga saker. Alltså, ja, det är väldigt neutralt och så. Men jag hade verkligen velat prova dem. Men de släpper bara neutrala grejer och limited edition. Nej, de och Morphe tycker jag också är väldigt tråkiga på det. Nummer 5. Nämn en produkt eller fler som du önskar inte var limited edition. Paulina paletten från Blush Tribe. Jag önskar att de hade den i standard sortimentet. För man vill liksom, man bara tänker om den tar slut, shit, då kommer jag aldrig kunna få tag på den igen. Den och Mi Vida Locka. Det är alltså de här två paletterna. Är mina holy grails liksom. Nummer 6. Vilka produkter missade du som du alltid kommer ångra att du inte får tag på? Det är en palett från Sigma. En, vad heter det? Matt. Förlåt, nu tappar jag orden. En matt pastellpalett som heter Cream de Contour. Den kommer jag alltid ångra att jag inte får tag på. Även Kat Von D's Got. Vad heter den? Ja, hon hade också en. Den heter Got någonting. Got Pastels heter den. En pastellpalett från henne. Den ångrar jag också inte fått tag på. Nummer 7. Vilken produkt som var limited edition blev permanent? Som är mest vettigast och ovettigast. Alltså, hej Karin. Ja, hej Corona. Min katt Corona. Ville hålla oss sällskap. Jag vet faktiskt inte. Jag har tyvärr inte så bra koll på det. Så ja, jag kan inte säga så mycket där tyvärr. Jag kanske skulle ha kollat igenom frågorna innan. 8. Vilken sak är permanent? Som du tycker borde ha varit bättre som limited edition. Massa, alltså Morphe släpper ju bara massa neutrala paletter. De kunde lika gärna vara limited edition. Så man bara slipper se dem sen. Jag förstår inte varför de ska se likadant ut. Så är det lite färg i 2-3 skuggor liksom. Och sen är det bara bruna. Typ 1000 nyanser av brunt. Det kan vi vara utan. Det finns så många sådana redan liksom. 9. Vilket
Vilken är den bästa limited edition samarbetet som har släppts som är bäst enligt mig? Ja, än en gång kommer Paulina paletten fram. Jag är så imponerad över den här paletten. Jag tycker den är så grym. Den är jag, den är gjord för mig liksom. Du gjorde ett jäkligt bra jobb, Paulina. Den är den bästa. Nummer 10. Vilken limited edition produkt vill du att bli släppt? Vill du se att bli släppt? Nej, men jag vet inte vad jag vill att de ska släppa liksom. Jag tycker Paulina paletten var typ den bästa limited edition paletten. Men jag älskar ju grönt. Så gärna något mer med grönt och lila och rosa. Lite mer så här, mer pastellfärger. Pastellpaletter. Typ som Creepy Cutes palett. Ja, Corona. Hej. Ja, hej på dig. Det är väl det jag kan komma på. Ja. En jättebra tag i alla fall, Angelica. Glöm inte att tumma upp videon och prenumerera på min kanal. Hejdå!